Soffaverar en video. Smallar mamma mu. Nej, titta. Det är Nusses klubbhus. Åh. Mitt favoritprogram är Pino. Jag får inte se på Pino. Vi har Nusses klubbhus och inte Shaggington. Visst, det är inte du det. Det är för att det är Shaggington. Snart kommer mamma mu upp på radion. Vad håller du? Vad fan håller du på med? Jag sätter på en video till dig. Kolla här. Nu kommer den. Det här ska bli ganska roligt för dig om inte mamma mu kommer. Nu är skivan sönder. Du menar väl Kids Bop? Det var den greatest hits. Den är så jävla bra. Nu sätter jag snart på mamma mu här, va? Så där. Så måste man titta på nationalteatern. Det måste man alltid göra när man kollar på Pino. Annars kommer det inte fram någon anslutning till låten. Nu kommer mamma mu. Det är ju läskigt det här. Läskigt det, mamma mu. Vad håller du på med? Vad håller du på med? Vet du inte att det här är bra? Jag gillade när jag var liten. Nu är jag rädd för det. Fattar ni, va? Fattar du inte att jag älskade mamma mu när jag var liten? Oj! Den har gått sönder. Vem ser det skiva? Den är uppladdad på Spotify. Det var mamma mu. Det är så bra, jag tycker alltid om att lyssna på det. Tycker du alltid om det? Ja, det är ju jätteroligt ändå. Ändå. Och så Lejonkungen som jag har på ett kassettband ändå efter Pino. Så blev det Djungelboken. Pino finns inte. Jo då, finns bara på DVD. Nu måste jag hem och kolla på Mamma Mu och Kråkan. I hamn.